Ja, nu ska jag till och kontrollera vad det är för fukthalt på den här brädan, för vi ska till och hyvla sen. Och då ska det vara hyveltorrt någorlunda. Och det första när man ska ta ut fukthalten i en bräda, då måste man gå minst 1 meter in på brädan. Det är där man kontrollerar. För tar man skärman och tar längst ut där, det är de som torrast. Men här är det medel på i plankan. Så nu ska jag kapa av den här och så ska jag göra små fina bitar. Ja, då har jag tagit fram en träfiberplatta, för vi måste göra ett snitt i den, för det är så långt här emellan. För då ska jag göra smala bitar för att det ska kunna lätt driva ur fukten. Ja, då visar den 24 gram. Och då skriver man upp 24. Så man kommer ihåg det. Ja, sen är det in och torka de här så torr som möjligt. Så det måste vara helt borta med vatten. Ja, då lägger man in de här och då lägger man det då så ute på kanterna. Så och luftigt då, så att säga. Och nu ska vi se, vi ställer innan på cirka 500 watt ungefär. Och så det kommer att kanske ta 10 minuter det här. Men man får hoppa och väga och kolla. Så när det slutar och inte är någon skillnad, då vet man att det är torrt, va. Så vi börjar med 4 minuter och kör i 4 minuter. Och så efter 4 minuter ska jag väga dem. Och så kör jag några minuter till och ser om det har blivit skillnad. Och är det ingen skillnad, ja, då är det torrt, va. Ja, har man inte tillgång till mitt bråksugn på snickeriet då kan man ta en vanlig kokplatta, lägg på dem där och så sätt på då, och värm det riktigt så att det inte brinner upp förstås. Man kan slänga in en ugn eller om man har några starka lampor som man kan sätta på och torka ut så att säga. Så det är inte bara det här, så det går bra på en vanlig spisplatta. Ja, nu ska vi prova en sista gång nu. Jag har på prova flera gånger. Och då har det väl 21 gram. Ska vi se om han har gått ner och mer. Har han inte gjort det, då är det nog klart. Ja, det är 21 gram. Och då ska vi ta och göra formeln och räkna ut fuktkvoten på de här bitarna. Ja, det där var det våta och så torra 21 gram. T, torra, bäst man skriver det så att man glömmer. Ja. Då börjar man göra ett streck och parentes 24 minus 21, så alltså våta minus det torra genom torra gånger 100. Då ska vi se vad det är bäst man tar fram räknedosen i vanlig ordning. Så 24 minus 21 dividerat med 21. Gånger 100 är. Alltså då säger jag att det är drygt 14%. Och det innebär ju att den här plankan då är hyveltorr. Då kan man hyvla, det blir bra ytor. Och ska man ha en möbeltorrt då är man på 8-10%. Det är ungefär det. Ska man göra fönster det är på 12-13, hyvla i 14-15. Ja. Och den här metoden jämfört med andra mätinstrument som finns. Och den här är ju
det är det absolut exakta, för de behöver inte ta hänsyn till luftfuktigheter och ena med det andra, vad det är för vad, om det är någon kvist eller någonting som leder ström sämre eller något så. Här blir exakt faktiskt.